Hej, hi, hello. Hej, hi, hello. Det är mörkt. Jag är rädd. Jag också. Alltså, vi är skitmörkrädda. Vi måste gå till grannen och kolla katterna, för vi har bara gjort det en gång idag. Vart kommer alla nya prenumeranter ifrån? I don't know, men det är fett kul. Vi har fått jättemånga nya prenumeranter. På svinkort tid. Och bara så, vi har inte ens gjort något. Nej, verkligen inte. Så det... liksom... Oh, thanks to you. Ja, och tack till er som... Alltså, har ni gjort någonting så tackar vi. Ja. Fortsätt med det. Jag har ju sagt att jag ska röntga min rygg. Och så fick jag en tid i... Posten. Som sa att jag måste fara ända till Lycksele med buss. Och eftersom vi har många busskort så måste jag fara själv tydligen. Du får ju din bussbiljett betalad, för det är du som ska röntgas. Man får något som heter reseersättning. Men då måste du alltså fara själv, för jag har inte råd att följa med. Nej, precis. Först och främst måste jag sitta på en buss jättelänge. Helt själv. Nästan 3 timmar. Och sen måste jag, när jag väl kommer fram dit till Lycksele, så måste jag sitta i väntrummet i på riktigt typ så här 5 timmar. Och jag har ingen att prata med. Och liksom, va? Nej. Och sen när jag väl kommer dit, jag är så dålig på så här, hur ska man hälsa, hur ska man göra? Hur ska jag klara mig själv? Och sen ska du röntga det, och sen ska du vänta på bussen. Ja. Sen ska du åka hela långa vägen hem. Precis. Och sen är du helt färdig. Ja, och liksom fett tidigt också, typ 6 går bussen. 5:50. Ja, och just det, 5:50, alltså mamma mia. Jag tänkte skippa det, tror jag, för att jag kommer inte klara det. Ja, frågan är om det är värt det. För... en röntgenbil är fett kul och intressant att ha. Ja. Men det var lite väl jobbigt. Ja, exakt. Och sen så... nej, alltså på riktigt. Och som det verkar på doktorerna har jag inte alls en stor krök. Så att, varför ska jag då vilja ha en röntgenbil liksom? Ja, det är bara... visst, de fett. Vill ha det för att kunna jämföra om 10 år typ. Ja, men alltså, visst, fett coolt att ha en sån här bild på sitt... ryggrad, sin ryggrad. Men samtidigt, jag tror inte det är värt att jag ska typ... jag kommer typ inte sova någonting på den natten. Jag kommer typ gråta. Ja, jag vet hur det brukar bli. Du brukar få panik och banga ur i sista sekund. Men jag hatar sånt där när man... och sen just själv. Och jag är inte liksom jättefamiljär med... exakt. Det är Norrland. Ja, fast jag är född i Lycksele och sånt där. Okej, jag måste ju vara tyst, för nu kommer en lindan hus. När katten har gjort en hårboll så låter man sin dotter ta upp det. Mobbad for life. Okej, vad ska man ta upp det med? Alltså... paper! Kan du ta upp det med en påse där ner från källan? Gör som du vill. På riktigt. Jag tänkte, kan jag bara spola ner i toa? Ja. Hashtag mobbad av everyone. Alltså, det här ser på riktigt ut som bajs. Hur kan de ens ha det här i sig? Ja, inte nu längre har de det inte i sig. Det är därför de kräks upp det. För att slippa ha det i sig. Är du nöjd nu? Wow, jag slapp! Torsten. Jag har öppet dörren, för jag tänkte att de kanske vill gå ut. De är ju natt! Yeah. Ja, precis som jag. Ja, du är verkligen en nattmänniska. Alltså... på riktigt, du älskar mörker. Det här är faktiskt jättekonstigt, men jag kan inte koncentrera mig i ljus. Jag tycker det är så vansinnigt störande med ljus. Jag hatar, alltså när typ folk släcker lampor så typ blir jag glad. Alltså när folk tänder dem igen, alltså jag hatar det. Jag är likadan, men min kropp behöver vitaminer från solen. Jag blir deprimerad när det är mörkt, men jag kan fokusera lättare när det är mörkt. Twilight. Exakt. Men de vill inte gå ut. Nej. De var ju typ ute. För i förrgår så var de ute typ så här 24 timmar. Man bara... jag vet att katter kan vara ute i flera veckor typ. Men... ja. Strong along. Jag ska skvittra, det på mat på mig. Nej, men usch, så äckligt. Men det är lax. Alltså på riktigt, det är flera år sedan jag har smakat lax. Det är för dyrt. Ja, det är flera år sedan. Ja, det är flera år sedan. Oj. Jag äter typ lax rätt så ofta nu. Men du får ju lax i skolan. Ibland. Exakt. Vet du vad, alltså jag är glad för det här. I Nynäs, alltså de visste inte vad palt var. På riktigt, man hade inte palt i skolan där.
Alltså när jag typ sa, alltså kan vi typ såhär, kan inte de skaffa palt till skolan? Bara, alltså vad är palt för något? Man bara, är du dum i huvudet eller? Alltså vad tycker du om det? Jag kan förstå det, men palt är gott. Palt är typ det bästa som finns. Nej. Det är skitgott i alla fall. Okej, nu går, vi. Hej då Tosten och Missan. Oj, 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 vad märkt det blev. Ja, det blev det. Ica. Jag var faktiskt kall. Vad? Du skrämmer ju livet ur mig. Du skrämmer ju på riktigt livet ur mig. På riktigt allt. Du ser alltså på riktigt lugn. Du var knuffad. Jag menar att vad var det som, titta. Titta. Jag menar, vad var det som ramlade ner när jag stängde dörren så häftigt? Jag menar inte att det var bakom dig som skulle ta dig. Åh, alltså mitt hjärta. Alltså det är så mörkret. Mitt hjärta. Alltså det är sjukt. Nu går vi. Försök två. Åh, mitt hjärta. Alltså du fattar inte. Du hoppar ur bröstkorgen. På riktigt. Det slår typ så här 140. Alltså mamma mina. Men ni fattar inte hur mörkrad jag är. Alltså det är så helt sjukt. Det lustiga, det verkar ju inte mörkrad. Det är ju jag som är mörkrad. Jag är faktiskt jättemörkrad och... Som andra ord, när jag går ut och ber dig att stå på bron så inte jag ska vara mörkrad, då känner det ingenting till för du är lika mörkrad själv. Ja men du känner ju ändå inte lika, för när man är ute med någonting, liksom jag skulle liksom inte ha vågat gå hit nu själv när det är så här mörkt. Jo, det tror jag. Nej, jag skulle ha varit skiträdd i alla fall. Ja, det tror jag. Här på vintern är det på riktigt mörkt 24/7. Ja, och på sommaren är det ljus 24/7. Så hur ska vi klara oss? Ja, på sommaren sover man ingenting för då är det ljus dygnet runt. Och på vintern vill man aldrig sticka upp för då är det mörkt dygnet runt. Exakt. Vi blir som björnar. Ja. Nej, jag kommer att dö. Jag måste skaffa en skoter överallt. Nu är jag hemma och sussar lite nu då. Japp, det börjar bli väldigt sent. Ja, verkligen. Det är mörkt. Ja. Undrar hur mörkt det kommer att vara om typ 2 månader. Då är det klockan 3 mitt på dagen. Jag kommer gå i det här mörket till skolan. I know, men det är faktiskt alltså, ganska mysigt. Fast och för sig, för då är det ju bilar och sånt, då är det inte läskigt. Exakt, då är man inte själv. Det blir som typ parfobi för att när man ser vatten när det är mörkt. Det är så fett. Det är läskigt. Alltså, det är något med vatten när det är mörkt. Det ser så fett konstigt ut. Som ett stort hål som man ska bara suga ner i sig eller vad. Ja. Men nu går vi hem alltså. Ja, det gör vi. Hem ju va? Någon annans hem. Träd in. In der ultimata stö. Okay, now we're home. Yes, we are. Wow! Okej, okay. Tack för att ni kollade. Och tack för att ni prenumererade. Japp, vi ses och sånt. I nästa video. Det gör vi. Hej då.